Fem steg till tillförlitlighet Tillförlitlighet handlar om att skapa och upprätthålla förtroende, både i relationer och i system. Genom att följa fem steg kan man öka tillförlitligheten och undvika potentiella problem eller misslyckanden. 1. Skapa klara och realistiska förväntningar. För att vara tillförlitlig är det viktigt att kommunicera tydligt och öppet. Det handlar om att vara ärlig och transparent i dina avsikter och förmågor. När du etablerar relationer eller arbetar med projekt, se till att du har en gemensam förståelse för vad som förväntas. Det är också viktigt att vara realistisk och inte lova mer än du kan leverera. Genom att sätta realistiska förväntningar kan du undvika missförstånd och besvikelse. 2. Upprätthålla pålitlighet genom konsekvens. Att vara konsekvent är en nyckelkomponent för tillförlitlighet. Det handlar om att följa igenom på dina löften och åtaganden. Om du lovar att göra något, se till att du gör det i tid och på ett pålitligt sätt. Att vara konsekvent i din kommunikation och handlingar hjälper andra att lita på dig och bygga förtroende över tid. Det handlar också om att vara pålitlig och närvarande när det behövs. 3. Visa ansvar och ägarskap. För att vara tillförlitlig måste du ta ansvar för dina handlingar och resultat. Det handlar om att erkänna dina misstag och rätta till dem. Genom att visa ägarskap och ansvar för dina handlingar visar du att du är pålitlig och att du tar situationen på allvar. Att undvika att skylla på andra och istället fokusera på att hitta lösningar och lära sig av misstag är en viktig del av att vara tillförlitlig. 4. Bygg och underhåll förtroende Förtroende är grunden för tillförlitlighet. Det tar tid att bygga upp och kräver kontinuerlig vård och uppmärksamhet. För att bygga förtroende är det viktigt att hålla dina löften, vara pålitlig och visa att du bryr dig om andras behov och intressen. Det handlar också om att vara ärlig och kommunicera öppet. 5. Var lyhörd och anpassningsbar. Att vara tillförlitlig innebär att vara lyhörd för andras behov och att vara flexibel när det behövs. Det handlar om att vara medveten om förändringar och att vara beredd att anpassa sig och agera på ett sätt som är till nytta för alla inblandade. Genom att vara lyhörd och anpassningsbar visar du att du är engagerad och att du bryr dig om att möta andras förväntningar och behov. Sammanfattningsvis är tillförlitlighet en viktig egenskap som kan tillämpas inom olika områden i livet. Genom att följa stegen till tillförlitlighet, som att skapa klara förväntningar, vara konsekvent, ta ansvar, bygga förtroende och vara lyhörd och anpassningsbar, kan man stärka relationer och skapa en pålitlig grund för framgång. Att vara tillförlitlig är inte bara viktigt för att bygga och upprätthålla relationer, utan det kan också ha en positiv inverkan på ens professionella och personliga utveckling. Tack för att ni har tittat på den här videon! Vi ses i nästa videon!